Då är det platåtrycket. Det är mål att hålla platåtrycket under 30. Om vi kör tryckkontroll, då är ju topptrycket samma som platåtrycket eftersom vi kör ett decelererande flöde. Men om vi har volymkontroll, som vi ibland har inne på OP, då är ju topptrycket högre än platåtrycket. Och topptrycket är ju det som vi ser på respen. Men om vi vill då mäta platåtrycket så kan vi ju hålla inne inspiratory hold. Ska vi se här så. Men då är frågan, även om guideline säger att vi ska hålla platåtrycken under 30, är det good enough att slicka den här 30-linjen eller ska vi sikta mot lägre mål? Ja, det finns en hel del stöd eller en hel del studier som talar för att vi nog ska försöka sänka de här platåtrycken ännu mer och att vi inte ska nöja oss med att slicka 30-gränsen. Terangi, han visade i sin studie att man får mindre hyperinflation och mindre cytokinfrisättning om man sänker platåtrycken ytterligare. Och Brocard, han såg att överlevnaden, den blev bättre om man gick ner med platåtrycken. Här har vi en studie från Critical Care som publicerades 2019. Den här studien samlade in prospektiv data från över 60 IVOR i USA. Och här tittade man också på sambandet mellan platåtryck och mortalitet. Och man delade upp i icke-AIDS och AIDS. Och där såg man att ett högre platåtryck var associerade med högre mortalitet. Man kan ju vända på det och säga att ett lägre platåtryck var associerat med lägre mortalitet. Så jag tolkar det här som så att den här 30-siffran, det är ju ingen magisk siffra. Vi ska nog bara försöka få ner platåtrycken så mycket vi kan. Men det finns alltid undantag. Och det finns fall där ett högre platåtryck än 30 kan tolereras och troligen fortfarande vara lungprotektivt. Och det är när pleuratrycket är högt. Det kan till exempel vara vid obesitas eller pleuravätska. Högt intraabdominellt tryck, där vi har ett väldigt högt tryck här i pleuran. Så även om vi trycker i över 30 här i alveolen så blir det transpulmonella trycket inte så högt. Då är det drivtrycket. Vi rekommenderar att drivtrycket ska vara under 15. Drivtrycket är ju trycket som genererar andetaget, alltså som genererar tidalvolymerna. Och det är ju platåtrycket minus PEEP. Och det var Amato som först uppmärksammade det här sambandet mellan drivtryck och mortalitet. Han gjorde en efteranalys av 9 randomiserade studier på över 3000 ARDS-patienter. Och han såg att lågt drivtryck var korrelerade med lägre mortalitet. Och vi ser också att brytpunkten är ungefär, i Amatos studie är den ungefär här vid 15. Så över 15 så ökar dödligheten. Men Amato, han blev ju en hel del kritiserad för sin studie. Det här var en sån här post-hoc-analys. Men sen dess har det kommit flera studier som visar samma samband. Och här har vi en meta-analys som publicerades i Critical Care 2018. Och den visar samma samband. Högre drivtryck är associerade med högre mortalitet. Här har vi studien från Critical Care som jag visade innan. Då tittade vi på platåtryck. Men om vi tittar på drivtryck, då ser vi samma samband. Högre drivtryck, högre mortalitet, både bland ARDS-patienter och inte ARDS-patienter. Och hur är det då med OP-patienter eller perioperativa patienter? Här har vi en meta-analys som publicerades i Lancet Respiratory Medicine. Det är en metaanalys av 17 randomiserade studier och här såg man att högre drivtryck eller i en multivariabel logistisk regressionsanalys så såg man att högre drivtryck var associerat med fler pulmonella komplikationer. Okej, så vi har då rekommenderat att man börjar och ställa tidalvolymerna på 6 ml per kilo. Men att man sen checkar av vilket tryck behöver jag ge för att nå de här 6 ml per kilo. Och om det är över 15
så kan man ju antingen sänka till idealvolymerna 4-5 ml per kilo och kanske gå upp i andningsfrekvens. Eller så kan man ju fundera på att rekrytera patienten, försöka öppna upp avstängda delar och öka compliance. Om vi kan öka compliance så sänker vi drivtrycken. Man kan också fundera på sin pipnivå. Ligger jag för lågt med pip? Håller jag på att slösa en massa tryck på att riva upp alveoler i början av inandningen? Eller ligger jag för högt och håller jag på att övertänja lungorna när patienten andas in? Så de här två siffrorna, man ska låta dem hjälpas åt. Tidalvolymer och drivtryck. Men vi har fler knep i boken och vi ska komma ihåg att i många fall så kan vi kompromissa med både koldioxid och oxygenering. Vi kan tillåta koldioxid att sväva upp mot 10 så länge pH är över 7,2. Men vi ska komma ihåg att det finns kontraindikationer som skallskada eller pulmonell hypertension där högt koldioxid kan förvärra de här tillstånden. Detsamma gäller saturationsmålen. Vi kan acceptera en saturation över 90 så länge som PO2 är över 8. Och i vissa fall där vi har kronisk lungsjukdom kan vi nog gå ner ännu längre. Men man ska inte glömma att här kan det också finnas kontraindikationer till permissiv hypoxi. Och det är om patienten har en färsk iskemi som i hjärna, hjärta eller extremiteter. Då kan ju iskemiområdet bli större om vi kompromissar med syrgasleveransen.